Varmt välkomna till Börsmorgon. Det är många som är väldigt groggy efter den här natten. Vad var det som fick börsen att botta? Skulle du säga att marknaden underskattar risken för handelskrig? Tittar på oljepriset. Skärpta amorteringskraven kommer dämpa bostadspriserna med ungefär 1,5%. Börsen brukar gå dit vinsterna går. Andrea Cervenka för DTV i Silicon Valley. Får vi ett nytt renodlat lastbilsbolag på börserna? Har priset stigit med 2%?